1 2 Kör! Invändigt 1 Kalissa Mayo utifrån Laddas 6 Sanso Chaplin. Där finns mellanästare 2 Jocke Tågalopp inledningen för 8 Uptown Marodören för 3 Gubbarna då Sisu. Vi har en galopp för 5 Silverett. I ledningen in i den första svängen, 6 Sons of Chaplin. Följd i rygget av 1 Kalissa Mayo, som tredje nummer 2 Jocke Tå. Sedan har vi 4 Calamari. Där bakom invändigt 12 Neo. Följd i andra spår av 9 Cola Boko. 500 meters passering, kilometertiden är 19. Med ledande nummer 6 Sons of Chaplin. Först i andra spår, 4 Calamari. Tvåa i andra spår, 9 Cola Boko. Ryggledaren 1 Kalissa Mayo, 3 på innen 2 Jocke Tå, följt av 12 Neo. Där i andra spår följer 10 Subaru Princess. Längre ner också 7 O'Hara, 11 Leffe Savage. Upp för att passera 1000 meter, 6 Sons of Chaplin. Kommer till varvet på en 20,5. Vi hittar också längre ner i fältet med varvet kvar. Bakom 11 Leffe Savage, en avslutande 8 Uptown Marodören. Där har ni fältet med 900 meter kvar. I täten där framme 6 Sons of Chaplin. Leder med 4 Calamari på utsidan. Ryggledaren 1 Kalissa Mayo. Andra ytter för... Tidsklassen nummer 3, Gobernador Sisu, Frida Staff. Där bakom i andra spår, nummer 9, Cola Boko. Trea på innen, 2, Jocke Tå. Följt av nummer 12, 9, 10, Subaru Princess. Bättre fart då med 600 meter kvar med 6 Sons of Chaplin. Där framme i täten uppvaktas av 4, Calamari. Bakom med de här två följer nummer 1, Kalissa Mayo. Upp som fjärde nummer 2, Jocke Tå. Längre ner provar i spåren 10 Subaru Princess, men har en bra bit fram till nummer 6, Sons of Chaplin. På utsidan finns nummer 4, Calamari. Det är när upploppet återstår nummer 6, Sons of Chaplin, 4, Calamari som provar att gå i närkamp. Vi har fortfarande nummer 6, Sons of Chaplin. 4, Calamari följer där bakom. Provar här en sista gång. Nummer 6, Sons of Chaplin. Här kommer 4, Calamari. Upp på utsidan och förbi. 4, Calamari. Feeling strong.